Hit geva en bok som heter Exit Följar. Exit Följar her kui ein så pessimistiskan bokatitel. Ja, verleggen at folketallet i Följon minkar vi rukande fer. Og da vi så skulle veldig at heitlesa bokna som et evne som opptidj okkur i lengs samliga tog, så var vi ikke ivo om at exit Följar var her atta, tog til just det som henter, og til akkurat det som konger fyrir løtene, og hever ikke fyrir flere år, folk flytta helt einfalt av landet, og et første stig i at gjøre tingene bedre vi kjenner hvor støvan og exit Följar han til heite som best romar han verleggen som vi dro i. Hva problemstøver området hit og i bøkene? Du kan godt kjøve der gå at vi? Jo, du nevnte jo Jani at det mer var folk som var lesande og jeg var sikkert vel utbildende og så videre, og det nek som salast av høyre om det at si at det vel utbildende skulle komme etter for en prus og at henne skulle så betala for det gilte. Men vi synes at det at største ødlom balkon og ødlom 18 flytta folk av landet og problemet vi evnen til at det øyla størst, det øyla omfattende, det er noe som øde snakka om, og det er noe som nesten ikke gjør noe vi. Tog jeg vi så vi alle beskjenhet prøver å gjøre noe vitt i bordsene, og vi har også 13 folk å skrive, såkalte essays, eller togjergreiner som det er førskånd, og så har vi nesten 4 mer journalistiske case-server som Tore Kjølbro har skrivet. Hvis vi tar togjergreinerne først, så omfattet et øyelig brett urval av evnen, og helt fra til lagpraktiska til hvordan skal man tottla at ha flyttet til Följar til det helt iverskipa om at vi skulle styrke kvinnelegglåten i Följar. Men hvis man kan si noe som høvest tema i disse bøkene, at du som faktisk skriver, hvis man kan rønne tenke sammen på stottatoi, så kan man si at til fyrta nekva hukboren som trobladj. Det ikke så øyla nek til at det sånn regn, eller det så kaldt, eller akkurat til at det så dorst, og så videre. Det sånn ødelig tingene her, og ødelig tingene avvirka, men nok fremst av ødelen stendte nok at det samlet seg har givet en hukbord, så at hvis du spyr folk etter, så det helt trillvandet til å leite etter grunnkjøring for hvor man skal flytte atle for. Og til sånn ser eller redan. Nå sitter jeg til, tror jeg vøker okvar i Voksbåtene og en perla i Nordatlantshaven, men Torshavn som høyest her i Följen faktisk umynking, og alt samfunnet som helt umynking. Så det praktfulla samfunnet vi lever i umynking. Og det en på alla måter en åtålbar situasjon, og jeg halte ikke at folk ordentlig vite hvordan alvarslig støven Jeg halte folk halte at dette er noe som vendrer seg sjølven, og det kan være at ikke brødes, og hver avvarskade som så lenge jeg har stor på min ting. Og det er ringt å selge politisk, hva skal en politiker gjøre vi tar malet ta etter folk som ikke gjør. Men støven øyelig alvarslig, og støven ikke minst han at helt den gång till fram nu så räpplade i fackatellen och så ber jag det så ber jag det kunna mestast om rättla stått tog och en chatten passion av det välfärdssamhället vi drog. Alltså vi söker inslo flyer inslo om evne höra de mer miljon. Nu ber jag det så just att vi ber så att sommar skolor tömma späckliga och så vidare. Tills nu ber jag knappt jag komma när det folk så det är inte bara en trobladj om att det sitter några folk och som skulle kunna någon eller Aarhus eller vad det ska vara. Och gränny om att vi manglar fler kaféer i havn. Det en omfattande samfunnslig trobladj. Och nu gör det så förfärligt negativt och pessimistiskt som jag alltid kallar det gärna. Men vi må bara vidkänna som trobladj men det ska inte löna vara att vi som är vidläsa bojsen trycka fullt och fast på att det betyder lösen av trobladjen. Så är det vi gör det. Vi gör det spär för att släppa sätta som man säger sätta gravstein och vi gör det att vi trycker på att det är lösner. Och man kan säga även omfattande även störst. Men ångstan skulle börja och hade så också på hur man gör hur man att få ävne ut. Det viktigaste nu att få ett ävne ut och få folk att prata om det. Tror jag det är rätt att sauna om en utgåva och sauna om ett attag för att få sån ek område på stort och som gjort. Her havnen til einaste høvestaver i Vesteuropa og i Vesterheimnon som i Minching, og det jo reande i seg sjølv.
Just och man kan säga spela kvitt här och till en underlig utveckling men det skildas två ting. Första ödlan är att han aktion resten av förjon här fassa folk av landet särskilt folk i allt som 20 år. En kvar kan vinna hackstore.f och få det precis uttagning på det. Den finns några eller grej tull och på extensionen. Och så är det en myta att haunen bär kapast vi Chapman havn och folk. Folk flyttar isen ur havn till ärastans för jon. Inte minst orsaka av kostnadsstøyna. Till ärmarska kostnader plåster för folk i havn och lötne men man kan ju inte utbygga men vill jag säga att rattla flytta folk flyttas ur havn ut av bygden. Och det är en utveckling som är rattla kjolsamer för själsliga samfälla men något är staffastning av hur otroligt speciella den står ner och det som är helt samfällan upp för en är att kvar kvinna har fått så mycket neckbud det som kallas för företutläge för fjärde att stöna så var företutläge väl om man för tror per kvinna nu är vi nya 2,3 har jag lärt. Och det ger simpelthen att du ganga till att kvinnan vi kunna bara kvinnor få ja men så jag utveckling skriver det kunna bara kvinnor få nog inte just så förfällande vi det är kostar också bina linje det senaste 4 åren men till är kvinnor för till något mer tema ska för att avska och till galdan här i havn och till galdan i Österröten i norra region Sorötne och så är. Ja, hvis vi tager kommunevelstrøy nu, hvis vi tager okkar boi her, tar skjeilestander som stedler opp, hvordan det vidtjer falskene som stedler opp for disse skjeilestander, just problemstøvna som to og Høgne Reistrup vidtjer i bautjene? Jag vill säga ekvila lite alltså nu så jag mest från Västerö i Halm men det är så väl runt i förrän och senast nu och kommunen alltså är rättligt särskilt från kommun till kommun men man kan säga att det är inte ett politiskt ämne och det skilmar eller vad kvar alltså det är helt enkelt inte ett kvar just nu det finns folk som har finnit Nobelpriser så är för att göra teorier om att det kvar ämne politiska lägger men man kan säga helt enkelt att du får inte göra en kampanj på några folk som inte är till och du får inte göra ta de möjligheten för att räka folk på att ta ve lokala öde eller vad det ska vara så får du inte göra en kampanj som ska räka en problemställning som folk inte ordentligt söka som för avskan om något sånt går. Det är simpelthen för inveckla och för ogrätt och det är väldigt abstrakt eller kött alltså. Bogen exit följer, kan ha det skriva bogen till det politikerna som är hövosmal balkgrund? Ja, alltså bogen är så outgjort alla ödlon. Det är det dödningarmästa för jag det är bogen är alla ödlon. Bogen vi får från i morgon och hon är man säger vi röjnar räga så brett så vi där kunna vi där runt att liksom finns ju såna vi som vi hålla det betyder såna det betyder arbete vi och man kan se syndrom om det bästa politiker så att Atlantis må ta det ska samhället ska generera brödingar som må politiker i nivda men man kan se att det är ganska synd förstår till att börja utlada till politikerna det är så viktigt att umynda sig hur man är politiska gärna lösten här nu det viskar som att lödna vi sätter några balkar och arbete vi sätter igång men det är ganska nog så lite för att lösa ner troblägga mot hur stora ner och det som vi röjnar visst är att räka en så bra fjöld som gör det för att folk skulle förstå att det är en troblägga och att det finns några lösningar på det men lösningen är inte okäpes och det här lösningar är det ganska troblägga att inte troblägga finna men det finns absolut. Er bogen en utstrakt hånd? Så just det som nog stort som man ser att i Høgne Reistrup ringte till mig i sommar och spurte om i hoa lotagis projekt som han har funnit på så säger jag men tror vi får folk att skriva i bogen så ringde jag runt till folk och det var största för evig enast som i bogen som säger ja ut telefon ta han ringde till dig och alltså ta tända det på vägen att få veta vad ämnet var och det heter på hur skulle skrivas och vad skulle skrivas så det är inte even det att det är en utstrakt hand eller utstrakta händer kan man säga för så öle många om att ta och samman om det och de allra flesta alltid har inse omfattande trobladning och han inte bara är spurningar om folk som är i 20 eller 13 eller vad det är liksom allt samfället som man halt och det är otroligt hotagant om man arbetar vis ner att veta hur folk har meningar om det hur huskod det och ta att meldingar nu till folk har hört att bogen vet det otroligt positivt att höra
hur jag folk väl är ju just. Jag vill ju uppleva det någon samfälliga ämne som är arbetat vid för. Jag tror då sedan namn och omkring att han mot 13 som har skrivit toja grejer. Så är just vi tar så tjej, kvinnor och 6 män och mittlen männen kan nämnas att nu på en Arabo som står i Atlantic Petroleum som skriver en fraliga toja-grejen här han klarar att vitcha bäta till lagpraktiska ämne vid att hur man ska inrätta samfället till att ta det helt abstrakta ämne till alltså vad är det som kvar skulle vi avmarskrocken och kvar skulle vi sätta till. Det är en understor passa så erbjörns det vita vi som samfälle skulle vi utbjuda så snägt universitetsuppbyggningar eller skulle vi avmarskrocken att göra sån eller skulle vi se Ullevruden och Örn och så här. Så touch är liksom lichelen till allt det här. Örn så hade jag att det är några fraliga grejer av journalistiska grejer hade det här är fler spännande med landa så är en Sarah Jerv Ami Hansen som låter hon var i socialen nu om vikskifte och hon ser liksom året här som vi liksom har förnämnt jag må passa och hon ser året här just en kvinnlig loten för hon säger att det är att Steve han har flyttat för det är så jävligt men nog är det äkta neft sagt och hon grundar eller väl fyra så det meningen men annars så är det Johanna Berche som är stor i Chipa för hon är hon kommer att med fler eller konkret om dömen om hur kvinnor hon är en dömen på en kvinna som är sitter liksom att topp någon i förska vindlövnon och om hur kvinnor skulle hålla sig fram med och ta möjligheter som har allt är ju för och ta rätt lägg för om det så är ästen fler vi kommer att gå med andra från så nu har Habek Estein Erik Hayfield och till ästen Heine Skåren skriver en också så sammanfattande grejen om problemsingen här han förgrejer från ett halvnon om ser faktatas pyramidnar och inte minst så samarbetar han följer vi myester här man har med till arabiska varje här och en demografisk brötning ger till att samfället blommar upp och brötes och han parallelliserar till att vi förska samfället här och liksom han demografiska kolvältningen bara helt blivit väck och samfället manglar till innovation och till inspark som den här generationen ska komma vid. Så att han förs ju veteran alltså. Vi det vanade är det som vi ruska vet som sen men jag hade vi man säger vi är att från vi narska en häst i alla fall. Här är till sig att det har varit några uttryckliga lösningar till att stäcka folka fratlidningen. Kan du greja uttryckliga från kvarjar hesar lösningar är då? Nu säger Janne att politikerna kanske inte det förstört ämne till bara att illa till politikerna men nu får jag välja som politiker måste svära på och jag får så glöja upp på den spåren och illa till folk som har tymma att läsa boken och köpa boken och läsa om det inte men det är grejt att vi blir öll om att vara konstruktiv om att vi gör det ärligt personligt men ästen kommer vi konkret om dömen och på hur man kan bättre det men det är grejt att det är tre ting som står efter det är utbyggning samhällsliga strukturer här också man om slugvikskift som kostnader stöd och annat och så är det att han generellt hookborn för som är det tror jag kan man se i skipa och tension som man nog nötter bröd på men det är en ekotorisk döme men ifall att det vill ta falskna som tymma och vilja läsa sig borsna och vanligt vill att det fler som har hotel där och det är väldigt ett stort arbete att få till ut och det är ett arbete som är just av örnego faktorn som är L2 till mot ändamål. Och när fast bogen här? Hon fast fra i morgon. Hon skulle vi lige prenta sent det så hon fast fra i morgon 17 november. Och kostnader är så här? 185 kronor annars kostar en här i bogen. Det är trubbel att boila det. Vi drar till där så boila som på några månader görligt. Och för det så får folk en kanske inte arbeta bok men till några meningar och ämnen och till vanligt är det mind att folk skulle läsa det och vara samt och osamt och checka som heter till att ämnen som är stundom att ha era fylla och i kvar för ska hem.